Hej på er och välkomna till en ny video. Och oj vad jag är exalterad över det här. För att det vi inte har missat någon av oss tror jag, det är att Kaja har släppt en adventskalender. Och som jag har gjort under många år, det är att öppna adventskalendrar. Men jag känner att det blivit lite uttjatat när så många gör det. Så att då har jag trappat ner på det. Men jag kan ju inte låta bli att öppna Kajas kalender, för att det är ju så mycket frågor kring den här men så lite svar, vilket gör att jag blir så otroligt nyfiken och se vad det är. Så givetvis klickar jag ju hem kalendern och vi ska öppna den tillsammans idag. Som jag sa så står det typ ingenting om vad som är i den här kalendern. Jag hoppas ju att det är nya produkter och inte typ gamla produkter, för att jag har ju köpt det som jag har varit intresserad av. Och då vill jag inte få de sakerna som jag inte är intresserad av i kalendern. Och man behövde ju inte lägga till alltså ens nyans heller. Så att då kan det ju inte vara foundation och concealer och sånt där. Väldigt mycket frågor. Men för att få svar på det här är det ju bara att öppna kalendern helt enkelt. Här har vi paketet och alltså rätt lätt. Jag menar alltså om man tänker typ The Body Shop kalender och sånt. De alltså väger ju som bly, nämligen liksom. Men den här, väldigt lätt. Men cute. Så här har vi kalendern. Den är ju i en necessär. Here we have it. Okej då. Som sagt, alltså, det är inte mycket vikt på grejerna. Alltså, kommer det bara vara typ fullt med läppprodukter? I don't know. Och de kommer ju då i de här små. Ofta att jag till och med plockar upp ettan. Alltså hur bra. Ja, det här är ju en läppprodukt. Det ser jag ju på en gång. Ja, de kommer i alla fall de här supersöta påsarna. Så det är väl bara att öppna då. Det har ju en hel del att gå igenom. Nämen. Nej, det här är faktiskt en mascara. Aha, det här är Bibs Boom Boom Lashes fast ny vintrig förpackning. Röd med snowflakes. Så att den här mascaran är ju redan befintlig och den här har jag redan. Men en mini size. Okej, okay. Kommer det vara deras produkter fast i en ny förpackning? I don't know. Cute, I guess. Gå vidare. Ah, här känner jag direkt att det är en borste. Okej, okay. Detta är en E20 med ett vitt skaft. Alltså rätt likt det de har haft sen innan. Men ögonskuggsborstar behövs ju alltid, så är det ju. Trean, det här tror jag är en läpppenna, har jag rätt eller? Alltså, nej, det här är en eye brightener, okej. Också något som de redan har. De har ju eye brightener. Men i samma typ av förpackning som mascaran. Alltså röd med snöflingor. Så det är ju en sån här beige-aktig färg. Alltså jag vill att det ska vara nya produkter. Alltså. Det här behöver jag faktiskt. Ett sånt här band. När man tvättar ansiktet, sminkar sig och sådär. I den här fantastiska cerisrosa färgen. Den här var faktiskt jättefin. Kolla! It's beginning to look a lot like Christmas. Ni har redan glömt. Kan jag hitta femman? Här! Det här är också en borste. I know it. I know it. Jag vet grabbar, ni tycker att det är väldigt kul med kartonger. Ah, vad är det här? F18. Looks like this. Jag vet inte om de har de här borstarna sedan innan. Men contour maybe. Sexan. Det här är något i en tub. Vad kan det vara? Liquid blush. Hand cream. I jag vet inte vad du talar där. Men jag är rätt säker på att det här är den parfymen och så som de har haft sedan innan. Men ja, en handkräm i alla fall. I lite så här vintrig förpackning. Vi har sjuan och jag ser att det här också är en penna. Alltså jag vill ju se lite nya produkter. För jag tror inte att det har varit några nya produkter hittills. Ah, en läpppenna.
i en lite mindre size också, alltså ny förpackning, i Bianca färgen. Och den här finns ju sedan innan, jag är rätt säker på. Mm. Det här är såna här återanvändbara, alltså jag gillar ju färgtemat, alltså det är, alltså ofta att det matchar min tröja jag har på mig idag också. Såna här man kan återanvända, såna använder jag. För att ta bort smink, de är dock väldigt hårda. Nej. Vart är nian? Här är nian. Ännu en penna. Vad är det här? En pencil eyeliner i brun. Går över till tian. Också en typ... Nej, det här är en borste. Här är det. Också i den här vita förpackningen. Ja, en helt vanlig så här blending brush. Alltså so far, alltså så här, ja, ny förpackning, det är väl kul, men jag vill att det ska vara nya produkter, hallå, som bara typ de som har köpt kalendern kan få prova någonting, så här limited edition eller sånt där. Vad är det här? En också från samma doft, någonting. En shower gel. Ja, men det luktar gott. 12:an. Det här är också en liten läpppenna tror jag. Men jag är faktiskt taggad på läpppennorna, för de har jag inte provat sedan innan. Men jag tänker typ de som har redan provat allting och har köpt allting, då får de liksom dubbletter. Och visst, ja, det är väl en ny vintrig förpackning, men ja, är man en collector, ja, då är det väl kul. Här har vi Nougat läpppenna. En liten size så. Men eftersom att jag inte har provat läpppennorna då, så är det kul. Här ser jag att det är ett presentkort, eller? Gift voucher. Hur man säger. Ett presentkort. 20% rabatt på din nästa order. Vi går över till 14. Här återigen känner jag att det är en borste. Jag tänker för att värdet skulle ju vara över 3000 spänn typ. Jag tänker, vad är det som kommer vara värt så mycket här, undrar jag. Här har vi en typ av så här, jag vet inte, concealerborste. Jag gillar att de här, för de är ju mini size. Så de är ju bra när man reser. 15. Här har vi lite mer tyngd, men kanske att det är i den här serien. Med kroppsprodukter. Kanske en body lotion. Jajamän, det är samma doft. Fast i en body lotion. Det här får lite så här Kylie Cosmetics vibe på de här förpackningarna tycker jag. Här har vi återigen en penna. Kan det vara en svart kajal? Jajamän, det är en svart kajal. Can I see into the future? Maybe? Hjälp alla, nu är vi inte så många kvar. 17, nu är det något i tyg igen. Man har ju alltid sina höga förväntningar. Nämen. Det här är faktiskt något jag behöver. En sleeping mask. Här i ljusrosa. 18. Återigen. Nej, det här är en pincett. Jajamän, det är det. En röd pincett. Hoppas den är bra. Let's go to 19. I think this is, might be a lipstick. Could it be? Could it be? Alltså jag kan fortfarande inte släppa. Nej, det här är en mascara. Okej, det här är ju Volume Mascara. Så att vi har fått båda mascarorna fast i mini-size. Och de här har jag redan i full-size sen innan. Så att det var ju inte så kul för mig. Fast bra att ha med i typ väskan. Eller så. 19. Vart är de nya produkterna, undrar jag. Det här tror jag är... Ja, det här är en sån här grej som man rengör borstar på. Alltså hur bra är jag på det här? Jajamensan. En sån här. In a red color. Mm, den här, sån här har jag inte faktiskt. Jep, nu har vi bara 4 kvar. Nej men alltså, det här. Nej men. En parfym. Den här är ju också samma doft. Någonting. Fast i en sån här liten. Då kan jag ju äntligen ta och dofta på den här då. Men de som redan har den här parfymen sen innan, hoppas att de gillar den i så fall. Ja.
luktar fräscht. Påminner väl kanske om typ clean dofterna. De här två, shower gel, body lotion och parfym och handkräm, fast i mini size. Så gillar man den parfymen så är det den här perfekt att ha i väskan. Nej men alltså jag vill inte att det här ska ta slut. Okej, det här är en beauty blender. Jag gillar ju deras beauty blender och jag tappade bort den. Men vart är de nya produkterna? Bianca, hallå! Hoppas att det är någonting storslaget i 24 nu. Jag tror att det här är en annan variant. Jag känner inte igen riktigt, vad heter det? Texturen? Vad säger man? Själva spongen, den är ny tror jag. Den andra var väldigt, den första som hade var väldigt stor. Redan innan man blötte upp den. Men jag tycker att den här, jag får samma vibe som Beauty Blender svamparna. Och de är mina favoriter. Men 23an, kan det vara en till mascara? Kan det vara den Space... Vad den nu heter. Den har inte jag faktiskt. Så att jag är med. Nej, det här är ett brow gel. I clear. Också då i den här vintriga förpackningen. Inte provat deras clear. Jag hade deras, visst hade jag deras i brun? Ja, det tror jag. Men ja, där har vi den i clear. Ja, jag ser redan vad det här är. I 24, det här är två setting sprays. Är det. Fast i mini size och lite, vad säger man, små snöflingar på. Vi har That Dewy Look som jag har sen innan. Vad sen har jag tagit slut på, men ja, den har jag ju provat redan. Och sen så är det That Extra Hydration och den här har jag inte provat sen innan. Men som sagt, återigen då en redan befintlig produkt. Och det var den sista påsen. Nej, så nu har vi öppnat hela kalendern och det var helt enkelt lite borstar och svampar i en liten mini size, tyg, supplies, ögonmask, hårband, ta bort smink. Vi har lite hudprodukter från den här doften redan befintliga med lotion, shower gel, handkräm, vi har själva parfymen. Så det hade ju varit riktigt kul om de hade gjort en helt ny doft som kom i den här kalendern. Och att de sen då efterhand kan sälja det i full size. Men det här är ju som sagt redan befintlig. Vi har två mascarorna, de har jag ju redan sen innan. Lite kajaler, inget heller som jag egentligen behövde för jag har redan svart... eye brightener och brun som jag nyligen har köpt. Och sen så har vi ju två läpppennor som redan finns och setting sprayen i mini. Hade tyckt att det hade varit kul om de hade kunnat göra, alltså släppa nya produkter, typ läpppennorna, att man kommer ut med några nya mer vintriga, juliga färger, eller typ att det var någon rouge eller någonting som ändå är rätt versatile i någon härlig färg som passar till julen. Lite sånt där hade varit riktigt kul. Men det är kul för mig, de grejerna som jag inte har provat sen innan. Men jag vet ju folk som verkligen har köpt varenda släpp som Kaja har gjort. Och då blir det lite repetitive, något som man redan har. Då kvarstår ju frågan så här, hur dedikerad man är. Ifall man vill köpa det här som har samla på. Eller ifall man förväntar sig att det ska vara... komma nya produkter, ja. Och det var lite det jag hoppades på. Att det skulle vara lite nytt, nämligen. Förpackningarna är supersöta. Det tycker jag absolut. Ni kan gärna ta och kommentera om ni har köpt den här kalendern. Och tyckte ni om den här videon, ta supergärna och tryck en tummen upp. Ja, annars så hörs vi helt enkelt i min nästa video. Hej då!